Nu ska vi snart åka till landet. Klockan är jättemycket, vi kommer aldrig iväg. Vi är hos pappa. Hej, ska vi åka till landet? Jag vill ta med Bollis. Ja, du ska få ta med Bollis. Det är 2,5 vecka till BF. Så vi hoppas att ingenting händer på landet. Vi ska ta med luft i Bollis, ja. Och jag är den enda som kör bil. Så att vi hoppas att ingenting får hända. Eller sätta igång. Men vi ska försöka komma iväg här. Vad är det här för något, Billy? Vem har du fått den av? Lillebror. Ja, du fick en vattenbana av lillebror. Vad snällt. Mamma, lägger inte den där. Kom där. Vad ska jag göra? Kom nu! Vad ska jag göra? Komma ut! Vad ska vi göra då? Leka lite. Aha, vi ska åka till landet. Här inne! Vi är framme! Var är vi någonstans? Till landet! På landet! Ja, det regnar! Hej Billy! Vi ska gå in och se hur det står till med musinvasionen. Kom, Billy. Vi har haft jättemycket möss här. Och som har varit i skåpen. Och haft ut grejer. Kolla. Hur är det i sovrummet då? Titta! Jag orkar inte med jättemycket bajs. Lalalala. Nam nam. Hittade du en traktor, Billy? I korgen. I korgen, din leksakskorg. Nu kommer solen lite. Alltså, vi har ju haft musinvasion för att jag inte stängde stället förra året. Jag åkte liksom hem och tänkte att ja, men jag kommer väl tillbaka. Så det har ju stått så här mat, alltså typ knäckebröd och sånt där. Så de har ju haft kalas här. Det brukar vara att de har varit inne här lite grann och liksom bajsat lite i hörnen typ. Men ingen fara. Men nu är det verkligen, de har tuggat på allt och typ kissat och bajsat i sängen och i soffan. Och hela skåpet, så vi har tömt hela skåpen nu. Och måste bara diska och rengöra allting, slänga allting. Mm. Men vi visste om det för att, Billy, vem är det som har varit här och byggt en dusch till oss? Morfar. Nej. Uncle Stuart. Uncle Stuart, ja. Vi ska titta på den, vi har inte ens gått ut och tittat på den. Vi ska titta på duschen han har byggt till oss, som han började med förra året. Nu har han ju varit ute här och fixat klart det. Eller som alltså, dusch, vi har ju en sån här. En Biltema och duschar med. En liten motor som man har i en hink. Så bara någonstans, alltså det är någonstans att stå och duscha. Ska visa. Här. Kolla, Billy. Titta. Wow! Vill jag vara här inne? Vill du det? Prova! Här inne kan man stå och duscha. Mm. Ja. Stäng mamma. Ja, och så kan man liksom titta ut här. Värsta utsikten under tiden. Så trevligt.
Wow! Ändå skönt att vara här. Och hinna med det här innan Lillebro kommer. Oj! Här, hämta vatten, Billy. Det är lite svårt att städa jätteordentligt när det inte finns el och dammsugare och rinnande vatten. Så... ja, man får själv hämta vatten, koka vatten, viska allting, ta ut och... jag vet inte, piska madrasser och allt som är, inte går att liksom tvätta för att det är äckligt. Herregud, det tar aldrig slut. Det är så skitigt överallt. Håller på att diska allting fortfarande. Klockan är 7:30. Vi har inte ätit middag. Billy har fått äta sådana skruvar. Alltså chipsskruvar. Oj, oj, oj. Det tar aldrig slut. Behöver du kissa? Det är lite svårt här för det är konstig toalett tycker Billy. Där man inte kan, där man bara kan kissa just nu. Inte bajsa. För jag har inte satt i någon stor sån påse. Sån påse? Ja, men Billy är jätteduktig. Hon har... Billy, visst är du duktig som inte har blöja längre? Ja. Gick skitsnabbt. Jag... bara började lite halvhjärtat när hon slutade förut. För jag tänkte att hon måste bli blöjfri innan lillebror kommer. Men det gick på några dagar liksom. Nu har hon varit... Va? Var det bajs? Ja, ah, okej. Okay. Visst har du inte blöja längre? Du har inte blöja längre. Och du var så duktig, gick så snabbt. På bara några dagar var hon liksom blöjfri. Alltså du har ju varit intresserad av att gå på toaletten länge, men inte så mycket. Bara lite grann. Men inte potta. Visst gillar du inte potta? Är det en fjäril som jag letar efter mat här? Nej, bara i kameran. Har du hittat en kamera? Bara i fjäril. Billy, vad säger du för någonting? Så, nu är köket klart. Allt det här rengjort. Ja, detsamma. Allt det här. Nej, inget. Nu får man laga mat. Pew. Vad gör du, Billy? Jag klipper. Du klipper gräs. Gräsmattan, vad wow. Så himla bra. Tacos. Och det är byggt bo, kolla. Oh. Vad är det här? Så här. Oh. Så har de tuggat sönder de här. Som jag köpte för typ så här 2,5, de här två. De är till gungan där ute, eller soffgungan där ute. Här då. En typ ganska ny fin madrass. Och jag har köpt ett sånt här madrassöverdrag som jag har med mig nu. Men det var ju så dags. Ja, nu ska vi äta. Vad äter du, Billy? Macka. Ja. Äckligt.
Lasaxen. Mm. Nice it. Vad är det blommor? Sommar, sommar. Måste bli rent tills så vi kan sova ju. Här är brunt. Jag vet, de har kissat där också. Rensning av musbajs under sängen. Vad tittar du på, Billy? På pappsfilmen. Just det, bra. Och här håller vi på. Du vill ha mer bokstavskakor, okej. Här. Snart är det lite fräscht så vi kan sova i alla fall. Kattunge. Men det är en kattunge. Är det? Mm. Här då. Mm. Vad sa du, vad vill du ha? Skruvar. Du har så många skruvar i huvudet. Tänk att jag färgat de där gardinerna ändå. Mm. Där. Det var duktigt. Det är den här väggen. Den är ju så helt tom och vit. Jättetråkig. Där har jag tagit med mig ramar och grejer. Tänk att det ska bli en liten tavelvägg där med massa nya och gamla foton. Är det gott, polis? Mm. Vad äter du? Vad är det för macka då? Med strumpemacka. Exakt. Ja, du äter också med strumpemacka, inte morfarsmacka. Du har ingen morfarsmacka här. Nej, det går bra med sån här. Mm. Fortsätta med musbajset. Det går aldrig slut. Vad är det för en macka du har, Billy? En ormacka. En ormacka? Mm. Mm. Det är mjukost. Vad där då? Det är mjukost? Ja. Maybe I shouldn't have said that because she doesn't like cheese. Mm. Hon kom ju på att det är cheese på pizza. Mm. Och då vill, tycker hon inte om det längre. Ät nu, Billy. Var det gott? Mm. Mm. Smakar det konstigt? Var det starkt? Mm. Men det är bara, säger du som kan äta ölkorv och allt. Ja, just det. Den är lite stark. Är den verkligen det? Mm. Mm. Jag ser som en clown. Gör du det? Nej. Billy, tycker du att mössorna har varit busiga som har bajsat överallt?
Som en clown. Ja. Vad är det här för dans? Fåglarna slutade. Slutade fåglarna sjunga och då slutade du dansa? Fåglarna slutade. De slutade sjunga. Vi väntar lite. Okej. Vad väntar vi på? På musiken. Fåglarna sjunger. Ja. Det är kul att vara på landet. Vill kameran dansa? Jag vill kameran dansa. Du har hittat en kamera. Får du visa? En solcellslampa. Kan du hjälpa kameran? Vad ska jag hjälpa den med? Min kameran att dansa. Ah, ska den dansa? Nej, den ska unga. La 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 la. Kan du unga julen på bussen så att jag dansar? Julen på bussen snurrar runt, runt, runt. Nej, runt. Var kameran? Aha, hur då? Julen på kameran snurrar runt, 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 runt. Men bara julen på bussen ska den där unga. Jaha, förlåt. Julen på bussen snurrar runt, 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 runt. Jag åker och skarna. Okej. Vad ska jag göra? Jag vill åka på magen. Oj, det är lite farligt. Nej, men du är modig. Det är kul. Är det kul? Du är så modig. Titta, det är så kul. Ja, det är kul. Är det räv? Ja. Oj, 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 oj. Änkta, Billy. Jag är på magen. Ja. Gräset. Bra. Va? Behöver du gå på botten? Okej. Okay. Här är början till min tavelvägg. Billy och jag här på landet. Någon fyllde ett. Som min syrra har tagit. Och sen har jag massa så här gamla släktbilder. Som jag tänkte få upp. Jag ska få lite fler. Här. Det är Billys första teckning. Här. Gamla min. Här är jag. Och min lilla syster. Och mamma och pappa. Ja, det är en början. Den här äter jag. Det ska ju vara bra inför förlossningen. Regnar. Jättemycket. Nu är du fett. Vilken bit. Var det god korv? Det är så här kryddig korv, eller hur? Den är stark. Cabanossi. Den var smaskig. Vad gör man med den här korven? Man äter den. Det gör man. Jag vill äta. Gör den? Mm. Vad är det då för superkrafter? Superfart. Superfart? Vad gör den då med dig? Superkrafter. Vad har du för superkrafter, morfar? Vad har jag för Morfar är väldigt bra på att laga laga. Laga laga och busa. Det är bra som är Rocky. Precis, Rocky är bra på att laga laga.
gjorde du det? Bra. Puss. Bra. Så här har jag kommit än så länge. Inte färdigt, men det får duga för nu. Det blir fint att bygga på. Mamma. Mm. Kvällsficka. Det här är min mamma. Mm. Oj. Nu är i alla fall all musskit borta. Jajamensan, äntligen. Här har vi trädet som föll, men Uncle Stuart har tagit bort det mesta, så det får vara så nu. Kommer du till mig? Vad sa du? Va? Stor. Ja, det är så stor. Hej på dig, Bullebulla. Hej! Jag håller på att fixa med veden, förstår du. Vi ska lägga de här pressinsändningarna för veden så den inte blir blöt. Okej? Okay. Du vill ta den? Mm. Oj. Här skulle jag vilja få ner hela den här jättegranen som tar upp jättestor plats av tomten. Eller liksom av där man kan vara. Men som pappa sa, man skulle kunna börja med att bara få bort grenarna så här en bit upp. Kanske ha en gunga här någonstans. Det vore något. Ja. Är du stor och stark? Ja. Vad sa du? Lyfta den. Mitt i skyn. Wow! Här ska vi lägga något. Här. Här ja. Billy och jag har målat stenar. Nej, bara mamma. Du har också målat stenar. Nej, bara mamma. Här. Det ska vara här. Kolla här. Det ska vara här. Vill du ha din B-sten? Nej. Ja. Den här som du har målat då? Men Billy, är du sur? Mm. Okej. Så, jag tycker det här blev fint. Ska du inte ligga så här då? Du ska vara där och hålla. Visa hur de ska vara. Där och hålla. In i skogen? Nej, bara. Ska de vara vid duschen? Mm. Okej då, då lägger vi dem där. Ska vi titta på ditt handavtryck från förra året? Kolla. Där är din hand. Ska du prova att sätta din hand där? Mm. Så. Just det. Har du fått en större hand? Mm. Ja. Och kommer du ihåg vad det här är då, Billy?
här är Carmens tassavtryck. Man ser inte så bra, men det är lilla Carmens tassavtryck. Så, din hand är mycket större än Carmens tassavtryck. Och kanske en liten flugsvamp. Lilla har den lilla. Mm, ta den lilla. Tack. Vad tycker du de ska vara? Ska vi lägga någon? Det kanske är bättre här bak. Där kommer det nog inte lika mycket vatten. Ja, bra. Så ja. Blev det bra? Ja. Var mycket bättre idé att lägga dem här. Eller hur? Hur går det här då? Ja, de där kan vi också måla. Ja, här var det ju fint du har gjort. Det blir bra. Eller? Sådär, nu börjar det ju lika. Ja. Men som du säger, man skulle ha snöre eller något. Ja. Ta sån tid att komma iväg. Väntar du på att vi ska åka, Billy? Ja. Ta allt 100 år. Och för att jag inte vet liksom när jag kommer hit nästa gång. Hur mycket jag behöver göra i ordning. Hemma. Billy, vänta. Vi ska ta in alla saker. Var du kan åka! Det är dagen efter. Vi är hemma. Det blev så sent och stressigt igår så jag filmade inget mer. Jag var ju på kalas, barnkalas. Och vi ska gå och lägga oss nu. Men... Gud, jag ligger så efter med allt och vill hinna med innan. Och så fick jag liksom lite så här känning på att det kändes som mensvärk. Och det kan ju vara någon slags start. Men jag tror inte det. Men jag blev ändå så här, gud jag... Jag har inte packat BB-väskan klart. Jag har inte... Jag måste packa en väska till Billy. För hon ska ju ta vägen någonstans. När jag ska åka in. Jag måste göra det. Så att den är klar. De här ska jag lägga i. BB-väskan. Jag var bara tvungen att köpa dem. Hur bra är inte de här? Heja, heja. Du är bäst. Det är perfekt. Men så jag säger hej då nu. Billy ligger på balkongen och kollar på plattan. Det är sommarlov. Men nästa gång vi ses så hoppas jag att det finns en liten lillebror. Hej då. Tack för att du har tittat. Ja, vad bra. Du fick billigmacka. De gjorde special till dig. Med mycket smör bara, inget annat pålägg. Vill du äta? Mm. Är det smaskigt? Mm. Oj. Förlåt. Sådär, ja. Mm.